Vilken magisk dag. Riktigt härligt. Jag ska... Hur lång speltid har jag här ungefär? Jag river av några låtar till bara. Ja. Det verkar inte som att folk är speciellt stressade. Jag river av en till. Som en låt som är uppkallad efter vägen som går mellan Gällivare och Malmberget. Som egentligen heter Parkgatsleden, men i folkmun heter den ju Parkas. Den här låten heter Parkasleden. Handlar om att knalla hem en sommarnatt. Pappa taget till en vän. Från festen ut till tystnaden. Midnattssolen steg igen och värmde bort allt ofäsen. En huvud tungt av saknaden. Den lättar upp som rök igen. Och ångorna av fröttaken. Jag brukar sticka ifrån festen. Ville se solen över stan. Jag hade jobbat hela veckan. Behövde veta vars jag. Har gått här full. Här går jag in.
Det finns på skiva. Jag har en skiva som jag slängt in på prisbordet också. Så. Det är ingen som köper de där jävla CD-skivorna ändå, så det är lika att ge bort dem. Det är ju meningslöst att göra en CD-skiva, det är en jävla dinosaur. Finns ni på Spotify? Jo. Så jag tänkte nästa skiva ska jag göra ett USB-minne istället. Så kan man pumpa in lite mera filmer och grejer där. Och bilder kanske. Se, vad ska vi hitta på nu då?